att vi skulle ha dödat dem lite så här en för en. Ja. Yeah. Men jag tror vi kan klara det här kanske. Jag är utom... Kanske. Vi spanar ändå det. Nej, kanske nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Ja, Filip! Filip! Jag är utom 5 sekunder, vänta! 3! Åh, kom igen, Filip!